Fem snabba med noter. Är ni redo? Vi är redo. Då börjar vi med berätta om spelningen ni helst vill glömma. Vad gick snett? Syracuse-spelning. Ja, och då skulle vi så här köra ett DJ-set. Och så var det utomhus, men såklart vädret blev helt kast. Oskar och regn och allt ihop liksom. Men grejen var att de pausar upp det under så lång tid för att bara, men det slutar oskar snart. Men då blev ju alla liksom i publiken trötta, så de drog ju typ. Ja, så vi stod, sen när det var vår tur liksom spelade vi bara stod där och bara, aha. Och så var det så här stressat med schemat och så allting, så att vi bara, alltså det här är jättekonstigt liksom. Men sög. Ja, ja. Det bara stod och bara, okej, nu spelar vi bara, sen drar vi liksom. Ja. Ja. Ja, usch, vad hemskt. Vi hoppar vidare till, det här är min favoritfråga av all time. Jag tycker det är så spännande. Vad finns alltid i kylskåpet? Och nu ska ni svara var för sig. Ja, alltså du kommer ju få lite tråkigt svar. Ja. För att jag käkar ju bara ute eller beställa hemåt. Ja, det är så kändisar gör ju. Nej, men min kylskåp står ganska så tomt. Men det står, det är inte helt tomt, det är någonting i där. Kanske någon dricka eller liksom så här, bara kanske lite ägg som man bara kan chup. Men en fråga, vad är det du cravar oftast då? För det är ungefär lite samma, det är lite det jag är ute efter. Hamburgare och sushi och sånt där. Ja. Nice. Alltså. Alltså det är väldigt samma för mig, för vi käkar ju ofta tillsammans. Ja. Eller sambeställa hem. Men en grej som alltid finns, det är saft. Aha. För att det är så nice. Sån här utblandningssaft. Ja, precis. Ja. För att jag vill säga, eller så det är så nice med läsk tycker jag. Men jag tycker så här bara, saft känns lite mer nice. Eller lite mer clean. Eller det, det kanske bara är en så här psykisk grej liksom, men saft. Ja, det känns lite nyttigare. Här går jag och väljer bra saker. Det är bra, vi går vidare till ert värsta resminne. Jag skulle säga att det är när vi reste till Spanien. Vi bara så här spontant skulle åka, eller fick så här bara ett gäng som skulle dra till Spanien. Ja. Alltså nästa dag. På nöjesresa? Ja. Ja. Och vi alla tre var bara, men vi drar liksom. Ja, alltså jag fick så här, någon bara skrev till mig och bara ville följa med till Spanien imorgon. Jag bara, ja, det låter kul liksom. Jag har ingen mat hemma. Så liksom jag så här kommer ihåg, jag bara gick in till rektorn direkt och bara, kan jag ta ledigt liksom. Men Gunnar, hur gammal var du? Gick du på gymnasiet? Ja, precis. Jaha. Ja. Alltså snacka om att vi hade olika gymnasier, liksom, perioder. Världskänd DJ. Jag måste till Spanien. Men det var kaos i alla fall. Och när vad vi hände kom, då? När vi kom dit så liksom så här, ditt flyg strulade massor. Ja. Och så här. Ja, ni tog olika flyg. Det var liksom ni bara bokade det här. Ja, jag hittade ett flyg här. Jag hittade, okej. Ja. Och när vi kom dit så liksom, det fanns ju typ inga taxis liksom. Så vi hamnade i någon skitsketchy van liksom. Mm-hmm. Bara satt där bakom en filt typ. Oj! Ja, det var liksom, alltså jättekonstigt. Hela resan blev så dåligt uppstyrd liksom. Ja, det var, ja, kändes inte bra. Nej, så där satt ni på. Men sen var det ganska bra när jag var där. Ja, men alltså hela resan dit var ju alltså något man typ vill glömma. Men samtidigt så bara, det är en del av ett minne liksom. Ja, ni kommer aldrig hoppa in i en sketchy van igen. Nej. Utan då, nej, usch. Frukta för sitt liv. Ja. Vad blir en resa utan just det momentet? Vi går vidare till, den här älskar jag. Jag är väldigt nyfiken på den här frågan just när ni kommer till det. För ni är så lugna och snälla hela tiden. Mm. Men nu undrar jag, vad gör er argast just nu? Precis nu liksom. Ja, vi behöver inte svara att jag gör det. Men mer bara, eller ni får svara allmänt. Alltså, om ni har någonting som är bestående. Det är ganska så här nerds liksom, när det kommer till spel och sånt. Ah. Sånt kan göra oss arga. Ah. När folk gör fel? Ah, eller? Nej, jag spelar ju mycket FIFA. Jag spelar ju FIFA liksom. Ah. Och det är inte kul att förlora. Okej, okay. Så att ni, när ni förlorar? Ja, eller när man är i lag med någon som gör dåligt ifrån sig. Ja, då blir man så. Kan vara Tobias ibland. Ja, du. Är så? Då blir helt plötsligt din stubin så där. Ja. Jag är väl sämre på FIFA, så det är väl jag som gör mest fel, I guess. Men det är okej. Bra, skönt. Okej, men det var ju alltså att ni är dåliga förlorare. Det är ändå lite otippat, tycker jag. Mm. Gillar det. Nice. A fellow dålig förlorare. Jag känner mig hemma. Helt enkelt. Vi går vidare till berätta om det mest pinsamma som hänt. Alltså, det har väl hänt en del grejer, men en grej för mig var när vi spelade, öppnade för Zed i Tyskland, var det i Berlin tror jag. Mm. Och
jag ska introducera nästa låt. Det här var alltså i början på vårt set. Mm, så er egna låt? Ja, ja, exakt. Och jag får verkligen inte ut ord. Nej, men alls. Ja. Så att jag bara står och mumlar. Alltså, flera meningar. Så jag bara, nej, alltså, jag kommer inte in i vad jag ska säga. Nej. Så att jag bara får, let's go. Så jag bara, alltså, bara la ifrån mig micken och bara, jag får göra bättre nästa gång. Liksom. Ja. Men det är så hemskt. Det är så hemskt nice. När man hör sig själv prata och bara, vad säger jag? Ja. Man kan inte sluta. Och, ja, exakt. Jag bara, nej, nu blir det stopp. Åh, alltså, oh, gud. Det lider med dig. Men för mig händer det ju inte när jag står på en stor scen. För mig händer det ofta i radio, men så att, same difference kanske. Jag säger stort tack för att ni kom hit och bjöd på massa skratt och härligheter. Ja, lyssna på nya Nobody ute nu. Nobody.